Nu är det bara några timmar kvar till dubbeltravet på Årjäng startar och vi är på plats. Och om ni ska besöka en travbana i livet så tycker jag ni ska besöka Årjängs travbana. Mer idylliskt än så här det blir det inte och närmare travet där kommer du knappast. Så att jag säger bara, nästa sommar, ta ett besök till Årjäng. Eller vad säger du, Manfred? Ja visst, och imorgon Värmlands elitlopp. Årjängs stora pris går ju. Kan det bli bättre?